Hey, meine Wenne. Tuschtag, den 11. Februar 2022. Er wird natürlich nicht kennen, wenn. Kennen. So, ja. Man muss ja vorher vorsichtig mit Schänzeln, mit seinen Bedingungen und Kennen und so weiter, wa? Was man eigentlich meint. Man, wow, welchen Tit. First of all, würde ich hier sagen, ja, sagt noch ein Ding zu den Statuen. Ja, ihr sagt, Begriff des Finspo-Svenska. Was war schön, der Gustav Vasa, tue ja. Ich meine, das ist ja nicht Gustav Vasa. Und dann Adolf den anderen, ich weiß nicht so richtig mit ihrem Namen, der mit um der Kunga-Gene. Den Status ist ja jedenfalls tydligt, was svensk, ja, also was zum Kommen fram über Statuen. Es gab auch ein Lied, faktisch. Ja, der kann schon in Film. Ich denke, den Statuen, ja, den Visa, im Prinzip, allting. Ja, bara til verbättring. Willkommen zu Minitschesgat. Ja, jag sa ju att jag spelar, nästa spel är Grand Ouvert och där måste jag få lite poäng för att få till slut 61 poäng minst. Och min första stick, det är 10 stick igen, är nu på lördag vid fisketävling och sticket betyder att, alltså det är ju så en liten försmak nu på lördag. Och lite testning hur läget är. Men ja, mitt mål är i alla fall, och mitt mål nu var i det för detta spel, det var en nollové, där fick jag inte få någon stick. Nu måste jag få 61 poäng, då måste jag få i alla fall någon stick. Och den första sticken nu kommer på lördag och innebär att det måste finnas ett resultat. Och resultatet börjar vi i kvantfysiken där igen. Jag måste få minst en, jag vet inte så riktigt hur jag lägger upp, en intresserad av detta vad jag har att säga det. Intresserad menas med att jag får ett telefonnummer eller mailadress eller så, och den är intresserad om mehr Kunstkörper angehend detta. Das handelt ja das Lied um Vattenfall nu på lördag. Och Fiskebeståndet. Till en Fisketävling ganska so. Självklart, eller hur? Ja. ni kanske, jag vet inte vilken mus Karl Norberg sa det någon gång, att att bege sig in i saken, om man så vill, som jag har gjort mer eller mindre. Man ska ha en bra plan. Alltså mitt hår, alltså nu måste jag säga till mitt hår, det ser helt annorlunda ut här i kameran. Så, jag är också lite eitel på tyska. Och tillbaka till min plan och den förberedelse. Kommer ibland så en schlucken hier. Och vad jag pratar idag om. Min plan är ju, jag har ju flera delplan, om man så vill. Och alla ska gå ihop till ett till slut. Och detta, jag tycker detta förutsätter ungefär att man måste vara sån typ som jag, lite galen. Outståelig, men där kommer de bästa idéer. Kanske också till detta år här som jag har tillbringat här i här äng i detta hus här. Mitt bästa år, utan tvivel.
mit Lero, Rigaste, O, Ur, Senaria, also Ingor, Monga, Grundgreie, Twettningen, Wattena blivet et naja, et nüt Upptextplan, kann man sagen, har blivet, genom den Tiden hier. Und sen holla sie fit, Nähring, gör någon slags autonom grej ur saken för mig. Det war i absolut behov av att göra detta, was jag gör hier. Tack för att ni tittar en gång till. Följer, men ni är värdefulla för mig, jättevärdefulla också. Om jag säger hela tiden, de där sociala medierna spelar inte någon roll. Ulva, det går antagligen våra grannar förbi. Ja, mycket babbel idag. Därför Nietzsche-Skat, kort Nyhetsöverblick. SVT, webbläsare sind, Ulva. Nu kommer någon och kanske ta hand om henne. Eller titta vad som på sig går. Nu har jag, ja precis, Nietzsche-Skat, svensk webbläsare, Miljöpartiet, där den där kvinnan med två salladsblad i örat. Och lite procentual lek enligt opinionsmätningar. Så, den har jag i princip skrivit upp. Jag har redan 6 minuter, måste titta. Detta som igår, faktiskt, Karl Norberg. Alltså, nej, jag måste först göra min Nietzsche-skatt här. Precis, tysk webbläsare var Ukraine. Karl Norberg war Jokkmokk. Das passt natürlich in das, was wir hier mit Vattenfall, das heißt, handelt um Vattenfall und Jokkmokk. Vattenfall, naja, nee. Das skulle gå für långt nu, tror jag. Das war das hier auch so zu Karl Norberg. Han hänvisade till sina underpoddar. Och om ni lyssnar en gång till på honom, sa han, den är gjort för att man måste inte tänka så mycket. Ja, det är kanske fel uttryck tycker jag. Eller rätt uttryck, jag vet inte så riktigt. Naja, vi ska se. Så det var en nyhetsöverblick om man så vill. Sen har jag sagt att jag ska till den där Svartsjöstatuen. Den ligger ju på Fjäringsö och jag vet inte så riktigt hur bra ni känner till Stockholmsområdet. Fjäringsö är ju en kommun som tillhör Ekerö kommun. Och det är många sådana stora Mälaröar i. I detta området, det verkar vara, naja, det är ganska intressant vem som håller på där. Från ABBA, om man så vill, till Wallenberg. Och några andra grejer, de kommer kanske senare till detta. Själva Ekerö kommun är intressant. Ni får gärna gå och försöka besöka Wallenberg istället. Ja. Varför säger jag detta egentligen? Så för att jag pratade om jag ska åka dit, va? Detta som i sista dagarna är, alltså eftersom det är Pride och Säpo-chefen och vad vet jag. Alltså den där Pride-grejen. Vad ska man egentligen säga till detta? Iscensatt av RFSL slash RFSU. Alltså det är naturligtvis ganska så allvarligt för det handlar. Alltså man har ju så känslomässiga värderingar gentemot, men det handlar inte om barn.
Menichu-Handel, Fusterhandel. Er weht, dass er das Wort begriebe. Er weht, dass er das Wort begriebe. Weht er, was für das Wort begriebe? Fährt ihn nie für bequem. Nie für bequem. Dafür handelt er um, bitte. Nee, jag började här och jag hade ju sådana föreställningar om att jag tar med några, för att jag har ju lite förgreningar också i The Högst Up där. Det hade jag först försökt Kenta, alltså Kent Werner. Jag har pratat med honom och så vidare. Han undrar säkert fortfarande. Nej, Kenta, du kan fortfarande kontakta mig. Dina böcker, konspirationsteorier, jag vet inte så riktigt. Ska det vara verkligen så ett liv som du vill föra? Alltså Kenta var en av dem. Som jag försökte så typ säga som eventuell naja, alltså så frontfigur. Jag ägnar mig inte som frontfigur, skulle jag nog säga. Och det var Kenta en. För att man kände honom och så vidare. Det är ju inte out. Jag ska också bjuda in honom på en bokläsning om sin bok, sista boken, som har med vissa alltså det spelar ordet konspiration en avgörande del. Sen var det därefter Kenta tog jag Jessica Nord. Hon var pressekreterare för Vänsterpartiet. Henne upptäckte jag i en sån löpartidning och jag hade ju där planen fortfarande i princip detta år här för att löpa Lissabon-maraton. Inte för Columbus, utan, eller kanske ja, men oavsett detta nu, Jessica, vi pratade till och med lite Nietzsche och så, men... Jag förstår henne naturligtvis i den mån, med hennes värderingsbild går det inte. Det kommer andra svårigheter till detta. Ja, apropå Nietzsche och Jessica. Jag pratar allt för lite om Friedrich Nietzsche hier, tycker jag. Det var min ambition egentligen. Att övermädla en känsla av den där verkligen för mig viktiga mannen. Och nu har jag kommit ganska så långt i detta arbete så att jag vill kanske säga någonting till Nietzsche. 12 minuter, 13 minuter. Okej, jag säger någonting till Nietzsche. Och sen måste jag kanske sluta för idag. Alltså, jag vill motbevisa Nietzsche. Alltså typ inte som den där kinesiska student, eller den som skrev en dissertation. Utan jag vill inte motbevisa. Alltså, jag har i alla fall andra inställningar. Det är två saker som gäller det. Det är hundar naturligtvis. För att Nietzsche gillar inte hundar. För att jag tycker att hundar är ett enda varelse som ger underkastelse till människan. Och det vill jag ur mitt egen livserfarenhet och med Nietzsche i huvudet visa med Steppi hier, att detta är fel i mina ögon. Fel eller fel, detta är mitt problem. Men ja, jag vill i alla fall göra detta. Och det andra som är egentligen lite mer intressant handlar om, jag har sagt någon gång att jag har hittat mitt jag. Och jag har diskuterat här igår en gång till vad det egentligen betyder i något avseende. Det betyder bland annat att jag imorgon ska säga någonting till den där boken innan jag ringer. Alltså jag ringer inte någon offentlig här mer. Utan ja, det är ju min kärlek, det är ju min privatsak. Men ni kan säkerligen, ni vet säkerligen om hon tar telefonen eller inte tar telefonen. Och sen på lördagen går det av från stapeln. Wow, wow, wow. Ja, oavsett detta, Nietzsche hade fel. Jag har hittat mitt jag, tycker jag. Och jag har försökt att förklara här igår
På tyska heter ordet Gelassenheit. Extremt gelassener är jag nu. Jag tycker inte att det finns en översättning. Jag kan förklara. Kanske detta är en metafor, vad man menar med detta. Det har jag försökt med flera metaforer igår. Men där i alla fall tycker jag att hittade jag mitt jag. Och by the way kom jag med Friedrich Nietzsche i konflikt där. Jag tycker att jag är, nej, nej, alltså vi säger först vad jag tycker, vad han säger. Han säger angående människor med ett gott hjärta, menar han att de egentligen inte finns. Han förklarar detta i en väldigt komplicerat. Jag försöker, okej. Okay? Igår hade jag som brett. Han förklarar detta i en. För mig, alltså som sagt, det är min förklaring vad han egentligen menar. Jag försöker att göra så simpelt som möjligt. Han säger att själva det goda. Jag har här alltså en grej, jag vet inte så riktigt. Och här står någonting med kvantdatorerna. Det spelar inte så en stor roll. Här står livet, det är mitt liv. Här är födelsen och det är jag. Mitt liv ser ut som ett fält som jag har bearbetat, om man så vill. Med punkter så att jag har blivit den som jag har blivit. Och han menar att med mitt jag sen upptäcker jag de där grejerna som har i princip fört mig till mitt jag. Och där, på den där fältet ser jag överallt brister. Och de försöker jag sen bearbeta. Och därmed förlorar jag mitt eget Underlag till att varför jag har blivit så som jag har blivit som gut människa. Och det tycker jag är också. Alltså jag har andra inställning. Han säger ju med detta, man kan inte vara en god människa egentligen. Och det är kanske mer i den där riktningen som min dotter menar att Nietzsche är lite för depressivt. Alltså det stämmer i något avseende för att man får hela tiden en självreflektionsspegel hållen framför sina ögon. Och när man är, när man, så, därför kan det vara lite jobbigt med Nietzsche. Har ni förstått vad jag sa? Det är så skönt med Friedrich Nietzsche. Och ansträngande också. Och som sagt, min filosofiska ledtråd. I något avseende tror jag. Metaforisk. Jag är ju en egen människa. Jag har ju sagt att till och med Leonardo da Vinci hade fel. Om man säger att enda botemedlen mot pesten är sanningen. Alltså, jag tycker den där meningen ska låta. Det enda botemedel mot pesten är sin egen sanning. Sen har jag några andra högst värderade grejer här. Så det enda som jag inte har hittat någonting var Goethe, måste jag säga. Goethe gör väldigt bra histogramma. Hier, detta är en histogram ungefär, så ser det ut. Med bara positiva, nästan som en, alltså den blir oftast använt i, just i detta, i, nej, med fotoner och så vidare. Och den har i princip bara, om man mäter den i en histogram, den har bara positiva utslag. Also, wie ska jag bygga på min Histogramm på något sätt? Jag tror att det heter så. Ja, och det kommer in här, jag har ju skrivit hier, egentligen har jag detta i sammanhang med kvantdatorns beräkningar tänkt. Där ligger de nämligen. Det kan de inte.
Reden, da kann man dann mit der Helle Mathematisch. Man gör in mathematisch Berechnung auf Eventualität, da kommt man ganz, ganz schnell die Fantasie uttrücken, ja. 20 Minuten, wow, das reicht für die da. Ich hoffe, es nicht vor ein trevlich Zustand. Und für mich bleibt es mehr und mehr spannend. Der erinnert sich ein paar in Fisch für Svenska Mästerskapen, der ja wann. Wisst ihr, was zum Hände der? Da haben wir ja vorbereitet zur Zeit, 2 Timme. Ja, 2 Timme Futterrunde, okay. Und dann war ja so heet nötig, also ich musste beißen. Wie kann Situation. Und dann konnte ich nicht richtig börja fiska, in ihrem anderen Befehl, ich war in meiner Situation so nervös. Denn der Anspannungen, aus dem Drehen aller Tarme im Prinzip ob der Höhe war, wie noch aufsehen, den scheint so nö, framför Lördag für mich. Ja, und er önskar en fin Torsdag, jag det första idag, titta på myset från Karnoberg. Blandat, skönt, vittgande på alla sätt. Tack så mycket ni. Hej då.